allesammans, välkomna till en ny video här på kanalen. Och ni har nu klickat in er på den här videon för att ni känner så här: oh my god, ni kanske känner olika saker. Vissa kanske känner såhär bara, yes, ska jag fortsätta med YouTube? Vissa bara, oh my god, fortsätta med YouTube. Och någon annan kanske bara, shit, är det här någon clickbait? Vad händer? Nej, nu säger jag fel. Jag har fått kommentarer om det där, clickbait. Ursäkta. I alla fall, alltså jag och uttal. I alla fall så tänkte jag göra en video där jag bara sitter här och pratar med er, uppdaterar läget. Det kommer ske en massa förändringar framöver och dela med mig lite grann av tankar och känslor. Så att vi kan väl gå rakt på sak, så att vi kör på en gång. Titeln, jag ska sluta med YouTube. Och varför har jag satt en sån titel på den här videon? Och det stämmer väl till viss del. Jag kan säga redan nu på en gång, nej, jag kommer inte sluta helt med YouTube. Det är inte det som är grejen. Men det som kommer ske, det är att det kommer bli mycket förändringar här på kanalen. Den här kanalen som ni tittar på nu, Lea Wallin, det är min enda kanal. Jag driver den här och det är en blandkanal, men det kommer bli ändring på det. Jag ska sluta med vloggar, alla challenges, tror jag, alla storytime, alltså utmaningar, allt sånt där kommer jag att separera från den här kanalen. Den här kanalen kommer bli en ren 10 fakta om kanal. Alltså det kommer bara vara listor med 10 olika saker, 10 saker man inte ska göra, 10 helt sjuka, bla bla bla. Alltså allt med 10-20, alltså som en lista. Så som jag brukar lägga upp, ni har säkert koll på vad jag babblar om. I alla fall, så den här kanalen kommer fortsätta. Jag kommer alltså inte sluta med YouTube, men jag kommer sluta med vloggar och allt annat på denna kanal. Jag kommer skapa, eller jag har, den här videon kommer ut, skapat en annan kanal. Ni får jättegärna ge förslag, för jag kan ju ändra alltså själva namnet på kanalen. Men det kommer bli typ Leas vloggar och annat, eller Lea Wallins vloggar och annat. Jag vet inte riktigt, någonting i den stilen. Och på den kanalen kommer jag köra alla vloggar, och jag kommer vlogga på ett helt annat sätt. Där kommer jag vara mycket mer personlig och lite mer som en dagbok. För jag känner att på den här kanalen, eftersom jag har över 150 000 följare, så kan det bli lite intimt, eller alltså, eftersom jag vet att alla inte följer mig på grund av mitt liv. Och då känner jag inte riktigt att jag kan dela med mig på det sättet som jag vill. Vilket jag kommer kunna göra när jag skapar en annan kanal. Den kommer ju vara extremt mycket mindre, den kommer bli mycket mer intimt. Och man kommer kunna ha mer dialog med mig, både i kommentarfältet. Alltså det kommer bli en helt annan grej. Och där kommer jag även, jag tror att jag kommer köra, ni kan ju kommentera vad ni tycker, om jag ska köra de här challenge på den kanalen till exempel. Äter bara det och det, och typ, ja, såna här roliga challenge, 24 timmar med det. Vill ni att de ska vara på den kanalen eller på den här main, alltså 10 på listkanalen? Så ni får jättegärna kommentera. Men det som är tanken med det är att jag liksom känt att det har varit så svårt att driva. Nu är det slut på batteriet, vänta. Ja, tillbaka. Det som jag har känt har varit så svårt på den här kanalen är att jag inte kunnat öppna upp mig. Jag har liksom inte kunnat, alltså, vlogga, för att vloggarna går inte alls lika bra som mina, alltså, listvideos. Jag som inte vet liksom vad jag ska kunna fokusera på. Så att den andra kanalen kommer bli en mycket mer privat kanal, och någonting som jag kanske mer gör för min skull, och där jag liksom kan öppna upp mig mycket mer och berätta om lite problem och inte lägga ut typ. Alltså förhoppningsvis så kommer jag kunna lägga ut lite oftare, lite fler vloggar och lite mer bara typ så här mukbangs, bara sitta och prata och lite mer såna grejer på den kanalen. Medan jag har fokus på den här kanalen att det blir mer en entertainment. Mer såhär, wow, vad är det här, och typ såna grejer. Men på den andra kanalen får ni verkligen lära känna mig. Vem är jag, hur går det med barn, hur går det med min relation, hur känner jag, och om jag har tips och tricks och lite såna saker. Så att den kommer bli mycket mer jag, alltså vem är Lea Wallin. Det är den största förändringen som kommer ske här på min YouTube-kanal, eller i mitt arbetsliv, eller vad man ska säga. Så det är det som jag ville liksom släppa som en ganska, ja, ändå en stor bomb för mig. För jag ändå gruvar mig ganska länge. Bara, men ska jag göra eller inte? Jag känt mig inte riktigt bekväm. Och typ, ja, men det har ändå varit ett ganska stort steg, eller vad man nu ska säga, för mig. För att YouTube betyder så himla mycket för mig. Så
Så det är det första som jag tänkte berätta. Och det, därav har jag valt liksom det här extrema, bara, jag ska sluta med YouTube för att jag vill få er uppmärksamhet. Och ja, det kanske är fel tycker vissa, men jag valde en sån titel för att ni verkligen ska titta på den här videon och förstå att jag kommer sluta med min YouTube, den typen av YouTube på den här kanalen, men det kommer en annan kanal. Då är vi färdiga med det. Sen så, en annan sak som kommer ske här på min listkanal, den här Levalin-kanalen, det är att ni kanske har märkt, de senaste videorna har inte jag lagt in någon dagens fråga. Jag tänker ändra koncept nu. Jag känner som att jag svarar på de flesta av alla de här dagens frågorna. Det, alltså hur mycket frågor, alltså det finns ju massa frågor, vad skulle du vilja äta, blåbär eller hallon resten av livet? Men det är inte så kul. Så jag känner att jag har kört dagens fråga nu ganska länge och nu är det dags för att byta koncept. Och det jag kommer göra nu är något sjukt roligt. Det är så här att under några veckors tid i sommar så kommer jag ha gjort, eller jag har skapat en merch, en limited edition. Det finns fåtal av de här t-shirtarna. Jag har dem inte i handen än, men jag kommer att få dem. Så att vad jag tänker göra nu här på min kanal är att i varje video ha en dagens shoutout. Och för länge sedan hade jag ju en sån, men det var ju nere i beskrivningen. Men nu tänkte jag så här, till någon av er, en av mina följare, ska få spotlights för några sekunder. Och det kommer se ut så här. Så att den som är dagens shoutout kommer få liksom space i rutan här. Och den personen kan antingen skriva en hälsning, grattis till bla bla bla. De får ju skriva vad de vill. Och då får de en shoutout i kanalen. Och inte nog med det, så tänker jag med den merchen som jag nämnde nyss, att inte bara nog att du kan hamna här på dagens shoutout, så kan, jag kommer inte göra i varje video slotta ut eller dela ut en t-shirt, men av och till under hela sommaren så kommer vissa videos här, den här shouten förtjänar en t-shirt. Så att jag kommer skicka ut med, alltså jag personligen kommer skicka ut en merch t-shirt i limited edition till, ja, vissa shoutouts här på kanalen. Det kanske låter krångligt, men ni kommer förstå mer under vägens gång. Men vissa shoutouts kommer bara vara en shoutout i videon. Och det ni behöver göra för att hamna på dagens shoutout, det är inte mycket. Ni ska följa mig på Instagram, väldigt väldigt enkelt, Valin Lea. Ni ska följa min andra kanal, min privata kanal, trycka på prenumerera så att vi pushar igång den kanalen tillsammans. Jag kommer länka den såklart ner i alla mina videos och även till den här videosen. Ni ska följa med Instagram, min andra YouTube-kanal och såklart den här YouTube-kanalen. Och det är det enda. Och gilla videon, den som ni tittar på i, det, i den liksom, ja. Eller ja, ni får jättegärna gilla, ni behöver inte gilla dem, men jag blir glad om ni gillar videosarna. I alla fall, ni ska enbart följa mig på Instagram, följa min andra YouTube-kanal och denna YouTube-kanal. Då har ni chansen att hamna på dagens shoutout, skicka en hälsning till grattis, på grattis mamma på födelsedagen, eller min bästa vän är bla bla bla. Alltså ni kan skriva vad ni vill, men börja alltid med kommentaren dagens shoutout och sen skriv det ni vill skriva. Så att det är ett nytt koncept som jag kommer köra på framöver. Jag hoppas att ni är lika taggade på det här som jag är, för det känns så här, man måste ändå så här variera lite grann på kanalen. Kör man samma sak hela tiden, då blir man ju lite less. Så nu är det dags för er att få lite rampljus här på kanalen. Så att har ni någonting annat ni vill kommentera till mig, liksom konstruktiv kritik, så tar jag jättegärna emot det. Var snälla i kommentarsfältet, för då blir jag också mycket gladare. Och jag hoppas att ni är taggade på min andra YouTube-kanal också, att få hänga med lite mer så här personligt och alltså lite mer så här random uppdatering och ja, men lite utmaningar och allt möjligt. Jag hoppas verkligen det. Så att som sagt, vill ni från och med den här videon släppt, så kommer alla kommande videos ha en dagens shoutout. Så vill ni hamna där, så kommentera i dagens video dagens shoutout, och så kommenterar ni kanske en hälsning eller bara vad ni vill i dagens video. Följ mig på Instagram, Valin Lea, för min andra YouTube-kanal och denna. Då kan ni få bli shoutout, dagens shoutout här på kanalen. Men nu har jag babblat färdigt. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant i alla fall. Och hoppas det inte blev någon som blev typ så här jätterädd att åh gud, hon kommer sluta med YouTube. Det kommer jag inte göra på ett bra tag. Utan jag älskar er. Och det är ni som gör att YouTube är så himla himla kul. Tusen tack för att du tittar på dagens video. Och wow, att du tittade till slutet. Jag är helt slut av att prata så himla mycket. Det är helt fantastiskt att du har suttit och tittat ända tills nu. Tusen tack, världens bästa följare.
Puss på er och välkomna till ett nytt äventyr här på YouTube med mig. Hej då!